kroppar de fulla med socker för att provocera fram en ökning av karies. Går inte det emot de etiska riktlinjer vi antas följa? När jag har barn i magen vill jag ska bli pappa och jag ska bli mamma. Den dåliga tandhälsan i Sverige håller på att eskalera och vi sitter på en möjlighet att lösa det. Jag såg just en avliden i korridoren. Vi kan inte både prioritera materialets hälsa och resultatet av forskningen. Ni behöver kontrollera varje intag minutiöst. Alla äter de reserverade, inget mer, inget mindre. Jag trodde att vilket var så bra. De här idioterna klassificeras som hundar. Det har blivit mycket värre sedan experimentet satt igång. Jag kan inte blunda, för sjukhuset håller på att förvandlas till en försöksstation för mänskliga experiment. Vi måste fortsätta för den svenska folkhälsans skull.